Hej och välkomna till det här samtalet med Patricio Galvez och Joakim Medin då, som precis har släppt den här boken Amanda, min dotters resa till IS. Och jag heter Oscar då, och jag har inte varit sjuk så att lagom till bokmässan, så att jag får vara med på länk så här, men jag tror att det ska gå fint ändå. Och boken, Patricio, den handlar ju om din dotter Amanda och hur hon drogs in i en för er tidigare helt okänd värld av religion och extremism. Och hur Amanda konverterade och radikaliserades under gymnasiet. Vilket slutade, en process som slutade med att hon 2014 lämnade Sverige tillsammans med sin man och då 4 barn. Och de anslöt sig till terrorgruppen IS i Syrien. Där hon i januari 2019 senare avled. Och boken berättar också om din heroiska kamp för att rädda dina barnbarn som då hade blivit 7 stycken från Al-Hol-lägret i nordöstra Syrien efter att Amanda och hennes man båda hade avledit. Och ja, det var en otrolig historia och det lyckades ju du med faktiskt. Och jag tänker så här, Patricio, när jag läser den här boken så är det egentligen, min känsla är så här, det är typ omöjligt nästan att förstå det du har gått igenom. För det är ju ett väldigt personlig, en personlig berättelse liksom. Men som du berättade den så är det också en känsla av allmängiltighet. För att man får ju känslan när man läser boken att det här är någonting som skulle typ kunna hända vem som helst, det som händer Amanda och det som händer dig. Vad säger du om det? Ja, om jag har förstått rätt resan eller frågan. Jo, det är precis som vi är inne i boken, är att det som händer min dotter kunde lika väl ha hänt vem som helst. Det spelar ingen roll hur, vilken ekonomisk ställning den här familjen i frågan har och så vidare. Det finns redan bevis på att väldigt förmåga familjer har fått barn, har haft kvinnor som har anslutit sig till den här terrororganisationen. Så till var man kommer ifrån ursprungligen och så där, har inte direkt med att göra med att bara ungdomar blir radikaliserat. Det här är en problem som finns fortfarande i samhället, och med boken vill vi ta upp det här debatten, att det här måste vi ha ett extra öga på, framförallt vi föräldrar. På något sätt så måste vi ha ett bättre kommunikation med våra barn. Vi måste se till att bygga en förtroende, en tillit, att våra barn verkligen vill och dela med sig vad de går igenom. För tonårstiden är en svårt dilemma för många av oss, för människor, där vi får ett nytt identitet. Och det är därför den här sökande liksom, att hitta sammanhang, det kan sluta hur som helst. Då därför är det väldigt viktigt att vi fortfarande tar upp det här samtalet om radikalisering. Och hur har det varit för dig, Patricio, under den här processen när ni har skrivit boken? Hur har det varit för dig att behöva gå tillbaka och minnas ditt liv tillsammans med Amanda? Det har varit svårt. Jag har på något sätt under de här 4 år som egentligen gått jobbat väldigt mycket det här också med det här dokumentären som har kommit, som skildrar hela min resa för att kunna rädda barnen. Hela den processen har varit en del av den här healing, att liksom hantera det här ett mer samma faktum att min dotter har dött och att jag aldrig kommer någonsin att kunna se henne igen, få höra hennes röst och ta del av hennes personlighet, hennes humör, som trots att hon konverterade och hamnade på en sån radikal miljö så försvann aldrig hennes
egen väsen, den väsen som jag på något sätt vill lyfta upp och mena i boken att de här människorna som radikaliserar, de unga personerna som har radikaliserat och tagit steget att fly eller flytta till ett sådant enormt och barbariskt krig, vår tidigare människor, precis som vi alla andra, som hade drömmar, som drömde om att bli, min dotter till exempel drömde att bli filmregissör, manusförfattare, precis tills hon konverterade och tyvärr lämnade skolan och undervisningen. Så det här har varit en resa för att kunna samtidigt hitta en mening för att leva vidare och samtidigt mena att hennes död också, det finns också mening med hennes död. Och det är att se till att inte nya ungdomar ska rollas in i de här miljön. Och Joakim, hur har det varit för dig att vara med Patricio på den här resan? För att det är ju en väldigt personlig bok och det är intima saker som Patricio delar med sig av. Hur har det varit för dig att vara en del av det där? Det har varit en prövning på väldigt många sätt. Dels så när man hjälper någon att skriva och samskriva en bok, en sån här personlig berättelse, så vill du ju naturligtvis, du vill visa respekt för alla minnen, alla detaljer. Samtidigt måste det ju vara en berättelse som har en viss fart i sig, så att läsaren ska kunna ta del av den och kunna känna att det finns en röd tråd hela tiden. Så det är någonting vi har jobbat väldigt mycket med. För det här har varit ett väldigt, väldigt omfattande källmaterial vi har gått igenom. Den här boken bygger ju väldigt mycket på dialogen mellan far och dotter. Och då har vi utgått från ett existerande källmaterial i form av mejl, Facebook-meddelanden, åratal av dialog på Telegram och WhatsApp när Amanda befann sig under IS styre i det så kallade kalifatet. Och Patricio var här hemma i Göteborg. Så att sålla i allt det här materialet och samtidigt behöva hantera känslor och sorg och trauma som också har fått mig att börja gråta. Det har varit en ordentlig utmaning, måste jag säga. Och hur kom det sig att just du, Joakim, blev en del av det här bokprojektet? Jag blev en del av det här bokprojektet därför att jag hade pratat med Patricio inför att dokumentärfilmen Children of the Enemy skulle ha premiär förra våren. Och Patricio visste sen att jag har själv rest mycket i regionen Syrien i Irak där det här kriget mot IS där Amanda befann sig utspelades. Och jag har också just därför redan för åratal sedan blivit kontaktad av andra anhöriga till så kallade IS-resenärer som frågade: vet du hur det ser ut på marken? Vet du hur man kan rädda min son eller min dotter? Så och samtidigt så visste jag att det här var en väldigt unik berättelse på så många vis. Så när Patricio frågade, kan du hjälpa mig att samskriva den här boken, så tackade jag ja i princip omedelbart. För jag såg att det var en möjlighet att få fram en unik berättelse. Som också är unik på det sättet att jag fortfarande inte kommit någon annan bok i Sverige på svenska som berättar den här historien om en svensk IS-resenär. Framförallt bakgrunden, hur den här personen hamnade där. Så jag såg det här som ett väldigt viktigt uppdrag. Just det. Och Patricio, du pratade om det här att alltså om Amandas väsen förut, hennes personlighet, att den liksom, det fanns kvar hela vägen till slutet. Och jag tänker, i boken så beskrivs ju det hur Amanda, hon bryter med sina vänner, med sin skola och till slut med hela svenska samhället. Men du och hon har ju den här kontakten hela vägen till hon dör. Fast du pratar på henne, du ifrågasätter henne. Varför tror du att Amanda trots allt höll dig så nära hela vägen? Varför?
Jag tror att på något sätt jag bor en ultimata länken till den essensen som Amanda var sen hon var lite. För vi hade en väldigt bra relation. Trots att i någonstans i boken beskriver jag som att jag känner en skuldkänslor för att kanske inte ha varit med så mycket eller inte ha kunnat liksom erbjuda Amanda en stabil och trygg hem, sitt eget utrymme på grund av ekonomiska omständigheter och så vidare. Men trots det så hade vi en otroligt bra kommunikation. Vi var precis som två själar som verkligen delade på många drömmar i livet. Framförallt när det gäller det konstnärliga och den intellektuella sammanhang så hade vi många lika tänkare. Det därför Amanda och framförallt Mikael aldrig, hennes man alltså, han aldrig försökte förbjuda att Amanda skulle sluta eller att skulle ha den här relationen med mig. För att på något sätt så respekterade han att trots att jag var den personen som jag var och som Mikael visste hela tiden att jag skulle aldrig lockats att bli religiös. För jag är en person som egentligen manar för en fri religionsvärld på en god sätt så att säga. Så visste Mikael att jag och Amanda hade en så god relation. Hon behöll hela tiden den och jag kunde under hela hennes resa kunde se att hon fanns, att hon förlorade aldrig den essensen som egentligen som vi som människor egentligen föddes. Så det är därför jag tänkte att det är väldigt viktigt att påpeka att hon blir helt enkelt gentvättad. Att hon åkte dit och liksom många andra ungdomar hamnade liksom. Och det finns många olika orsaker till varför de valde den vägen som de valde. Och hon kände liksom den här islamofobi som finns i samhället. Den här utanförskap som ständigt belastar vårt samhälle, att det finns ett hotbild både från vårt samhälle och från samtidigt började liksom muslimer, i det här fallet Amanda, hota samhället tillbaka. Så det därför var det ganska stark anledning till att hon hamnade där hon hamnade. Och gällande radikaliseringsprocessen då, i Amandas fall så blev hon övertygad islamist. Vi har sett andra typer av radikaliseringsprocesser nyligen i Sverige. Unga män som har anslutit sig till rasistiska världsbilder och begått mord på skolor i Sverige till exempel. Finns det några likheter, tror ni, mellan den här typen av radikalisering, hur man dras in i det här, oavsett vilket typ av radikalisering det är, så att säga? Jag tror att ungdomarna säkert för det mesta sammanhang de vill känna att de tillhör, och många känner sig liksom ensamma, många har olika sort konflikter hemma och de söker sig till där de kan finna ett plats att tillhöra. Och det är därför det är väldigt starkt att många såna här radikala organisationer, de känner till på något sätt. Det är som att de känner vilka människor kan de på sätt och vis trycka på, anfalla för att locka dem. Och självklart, ungdomarna oftast kan hitta sammanhang och känna sig välkomna och känna som att de verkligen tillhör och tillför något som övriga samhället inte kan ge dem. Det är därför det är väldigt viktigt att de här debatterna tas upp och att vi verkligen tar hand om problemet och att myndigheterna, både forskarna, myndigheterna och
poliser att de förbättrar den här kommunikationen tillsammans med anhöriga och vi övriga människor. För att häromdagen så var jag på en stor konferens på universitet och den världen är på något sätt så utanför oss, verkligheten. Så det måste finnas en bättre kommunikation med de som jobbar med problematiken, de som är expert på radikalisering och polisinsatserna, socialinsatserna, myndigheterna och vi människor. Vi måste på något sätt förbättra den kommunikationen för att det här är någon pågående och jag är upprörd eller också rädd att det här kommer att fortsätta tyvärr, så fortsätter på ett eller ett annat sätt. Och som du säger, det högerextremismen är otroligt stark i Sverige. Jag kan ju tillägga också, det som vi visar i boken, när vi skriver om den här stegvisa radikaliseringen hos Amanda, som börjar alltså när hon är tonåring fortfarande. Det tar ju sin grund i väldigt mycket som också andra extrema föreställningar kan utnyttja. Amanda och hennes mor, ska tilläggas, som också berättar i boken, tar ju del initialt av olika YouTube-föreläsningar som leder dem till olika webbforum, till olika sajter som berättar saker och snärjer in människor i en allt mer extrem tolkning av det som händer både i Sverige och i världen och hur muslimer i det här fallet specifikt ska drabbas. Hon berättar om det här ganska ingående när hon bloggar tidigt till exempel, när hon börjar använda Instagram och tipsar om olika saker där. Kolla in den här föreläsningen om det här och det här ämnet med personer som tjänar till att ytterligare radikalisera. Men precis som man kan se att andra personer som hamnar in i radikala föreställningar och extrema tolkningar, när de radikaliseras, personer som kanske ligger bakom detta ser ju till att utnyttja faktiska händelser i samhället. Det som vi kan visa i boken är att Amanda påverkas av saker som sker runt omkring henne, både i Sverige, i Göteborg och i andra länder i Europa. Hon nämner både i dialog med Patricio, på sin blogg, i sociala medier, hur förbannad hon blir och hur rädd hon blir och att hon känner sig förföljd när den här folkomröstningen för att förbjuda islamiska utropston, minareter, ägde rum i Schweiz 2008. Hur förbannad och upprörd och rädd hon blir över att Frankrike, precis som Belgien, året efter förbjuder bärandet av heltäckande niqab på allmän plats. Vilket drabbade Amanda personligen, för hon bar heltäckande niqab. Året efter det så ägde en väldigt kritiserad, idag väldigt bortglömd hos många människor, händelserum här i Göteborg. Där Säpo frihetsberövade fyra muslimska män som misstänktes förbereda ett terrordåd. Och det visade sig väldigt snabbt att det här byggde på helt falska uppgifter och de släpptes. Och det här var någonting som också majoritetssamhället kunde släppa, den här incidenten. Men för en person som Amanda och för somliga andra muslimer så blev det här på något vis en bekräftelse, ytterligare ett bevis på att vi är förföljda. Och det här tjänade till att ytterligare tränga dem in i ett radikalt hörn. Och när man har hamnat i hörnet, då blir det allt svårare att ta sig ut därifrån, antar jag. Precis. Och apropå bortglömd, den händelsen är ju allra högsta grad bortglömd, förutom att ni nämner ju det i boken, men det känns ibland nästan som att bara för 3 år sedan hade den här debatten väldigt hög ut i Sverige. Vad skulle hända med de som hade anslutit sig till kalifatet? Vad skulle hända med deras barn när deras föräldrar hade dött där? En hetsig debatt i Sverige. Nu känns det som att den debatten är helt död. Vi hör ingenting om situationen egentligen. Varför är det så himla... Hur kunde det bli så tyst så snabbt, tror ni? Ja, det stämmer ju. Alltså den debatten som fanns för bara några år sedan om utanförskap, om radikalisering, om IS-rekrytering, om de som åkte 300 svenskar ungefär till IS, och vad ska hända när de kommer hem och deras barn. Vi
när vi började skriva den här boken så var det ju till och med då fortfarande lite mer levande debatt, för då hade det repatrierat, som det heter, några svenskar från de här fånglägren i Syrien. Men den här debatten har ju verkligen skjutits ut i periferin, vilket har varit väldigt förvånande, tror jag, för Patricio som anhörig till en sån här SNR. Det har varit förvånande för mig som journalist som har skrivit om den här konflikten om IS och om IS-resenärer i åratal. Hur kan det här dö ut som ett samtalsämne, som en debatt så snabbt? Oavsett att vi fick en pandemi och sen Ukraina-kriget och så vidare. Hur kan det vara så enkelt att bara skjuta ut saker i utkanten av debatten? Det kanske handlar om dels att ganska snabbt har det här blivit till ganska abstrakta frågor. Kriget i Syrien är inte över, ifall det kom som en överraskning för vissa. Det pågår fortfarande i vissa delar av landet. IS har försvunnit som en synlig fiende. Deras så kallade kalifat som Sverige och många andra länder i den USA-ledda koalitionen låg i krig mot. Det kalifatet och IS har försvunnit. Kanske är det därför som det här numera ganska kort tid efteråt framstår som en abstrakt fråga. Men jag tror också en anledning är att det här är en väldigt jobbig debatt att föra. För det har att göra med vad är det i vårt samhälle som kunde möjliggöra att 300 människor härifrån lämnade den här kontexten och reste för att ansluta sig till IS. Å ena sidan handlar det ju om ganska obekväma rekryteringsnätverk som vi fortfarande inte har kunnat avslöja. De finns ju antagligen på något vis fortfarande kvar, de individerna här i landet. Samtidigt så är det ju såna här känsliga frågor som utanförskap, segregation, islamofobi, myndighetsagerande som sätter skräck och oro och frustration i vissa delar av befolkningen men inte i majoritetssamhället. Att behöva hantera såna här frågor, och det finns många fler frågor, kanske är så jobbigt och obekvämt och tidskrävande att det är helt enkelt bara lättare att skjuta det åt sidan. Ja, jo, förmodligen. Och det problemet då blir väl att vi inte kan dra de lärdomar som vi borde dra om vi sopar där under mattan. Vi har tyvärr bara 7 minuter kvar. Det är alldeles för kort tid. Men så att jag hoppar till dig, Patricio, nu, för att det är ju en ohyggligt spännande, faktiskt får man väl säga, men också väldigt, väldigt stressande del av boken är att läsa om kampen för att få hem de 7 barnbarnen. Och det här har ju porträtterats i filmen Children of the Enemy också. Jag tror att det är många som är intresserade av hur mår dina barnbarn idag? Alltså barnen mår underbart. De på något sätt de har inte förstått egentligen vad de gjorde i... Och här pratar jag först och främst om de 4 äldsta barn. De har inte förstått riktigt vad de gjorde där, vad föräldrarna gjorde där. De kallade det för den konstiga land. För att de har inte fått ett riktigt uppfattning om religion och religion och olika övertygelser och så. Så barnen på något sätt kommer i sin tid att bli berättat vad som händer på riktigt. De kanske i sin tur kommer själva läsa boken. Men idag är barnen barn och de leker, de njuter av livet, de njuter av det här frihet som de helt plötsligt kom till. För att vi får inte glömma att de här barnen bodde i princip instängda inomhus under närmaste 5 år. Ute går det inte, gick för att det var krig, det var bomber och det var död som så att många av dem, framförallt de äldste, de kommer ihåg, de har såna fruktansvärda bilder i sin medvetna att det pågick en rätt helvete där i Syrien. Men lyckligtvis har de kunnat hantera de här allt tack att myndigheterna har kunnat hantera den här har tagit hand om problemet på ett bra sätt. De har kommit till kärleksfulla familjer som tar hand om barnen på ett jättebra sätt. Och så att de har på något sätt blomstrat igen. Så barnen mår underbart idag. De går till skolan, träffar nya kompisar och på sätt och vis
har glömt det hemska som har hänt. Och ja, det är ju väldigt skönt att höra det. Och har du hur ser er kontakt ut? Har du möjlighet att träffa dem på regelbundet så där? Barnet placeras i olika familjer. I fosterfamiljer, exakt. Och de träffar varandra så ofta det går. De träffar mig också väldigt ofta som det går. Jag har kunnat ha dem hemma hos mig under veckovis, under helger och så vidare. Så det är underbart att kunna få vara den morfar som jag hoppades från början, innan min dotter tog det här beslutet, den hemska beslutet att ansluta sig till det här fasanfulla krig egentligen. Så nu kan jag lyckligtvis vara den morfar för dem, och vi kunna göra roliga saker tillsammans. Ja, det är superfint att höra. Och det är ju verkligen en desperat kamp som du förde för att få ut dina barnbarn härifrån. Alla har ju inte haft samma tur, kan man säga. Det är 58 000 personer kvar i Al-Hol, varav 64% av dem uppges vara barn. Joakim, sist nu, vad kan du säga om situationen för de som är kvar i den här lägenheten? Ja, situationen för de som är kvar fortfarande i fånglägret Al-Hol, och det finns också ett lite mindre läger som heter Rosh i nordöstra Syrien. Situationen är på alla sätt och vis gräslig. Ända sedan de här lägren först öppnade så varnades det för att infrastrukturen och resurserna var katastrofalt undermåliga. Och ändå fortsatte man tränga in människor där för att det inte fanns några alternativ egentligen. Under ganska kort tid efter att kriget mot IS slutade så började kurderna som administrerar de här lägerna, och som också har sitt självstyre inom östra Syrien, kurderna började be alla länder vars medborgare satt inlåsta i de här lägren: snälla, kom och hämta hem era medborgare, för vi har inte resurser att hålla dem frihetsberövade här tills vidare. Dessutom inte efter att Turkiet har börjat genomföra militära operationer mot samma kurderna, vilket gör ju att deras resurser dräneras ännu mer. Och det här har tagit fasansfullt lång tid. Nu har Sverige tagit hem alla kända barn från de här lägren. Det finns fortfarande möjlighet att det finns några icke-registrerade barn kvar. Och det finns fortfarande vuxna svenskar kvar. Och det här har varit en debatt som har förts under några år också. Är det lämpligt eller olämpligt att repatriera de här svenskarna, som de vuxna svenskarna framförallt, som åkte ner till IS? Men frågan om barnen har ju på samma vis, och bör ju vara, en helt annan fråga. Barnen valde inte själva aktivt att åka till den här krigszonen. Och det ska bli intressant att i framtiden jämföra hur mår Patricios barn om några år jämfört med de barn som har tagits hem till Sverige mycket, mycket mer långsamt. Hans barn var de första från Sverige som hämtades hem våren 2019. Det dröjde fram till våren det här året innan de sista välkända barnen hämtades hem till Sverige. 3 år till har det tagit för de svenska myndigheterna. Trots att kurderna som administrerar området har sagt att ni måste hämta hem dem. Vad har det här satt för långvariga konsekvenser? Det återstår att se. Tusen tack. Där fick jag signal av att samtalstiden är över, tyvärr. Verbal förlag har gett ut boken som Patricio och Joakim har skrivit. Det är en superstark bok. Tusen tack för att jag fick prata med er om det här. Tack så mycket själva. Tack, Oskar. Tack. Och ha en fortsatt bra dag allihopa. Boken finns där i hörnan där. Tack så mycket.